Hej och välkomna! Idag ska vi ta en liten speciell video här, köra en GTA-video med Sovi. För er som inte vet det så är det en liten grupp som Chris Whippet och SoftyFFSS har i GTA och i övriga spel också för övrigt. Så nu kör vi här och tar en liten titt på detta roliga race. Det är en hel del. Njut och ha kul! Tack för att ni tittat. Dela gärna filmen. Prenumerera. Ge filmen en tumme upp. Ses vi nästa gång. Ha det så kul. Hej. Jävla tratthål.